där det är de bilder de vill ha. Jaha, är de ute och är de på fotosafari? Jobbar de lite grabbarna? Ska de inte släcka bränder? Nej, du vet, Gunnarsson får reda på det. Då har de där. Skickar hon det till frun och så skickar hon vidare. Sidoinkomst. 700 spänn på man varje gång. Men det var ju crashstoppa med han också. Det var ju så förut att alla stora tidningar och sånt där, de kom ju upp till larmet. Ja. Och med jämna och ojämna mellanrummet. Sådana här kom upp med tårter, smörgåstårter och grejer. Men det var ju så, de satt ju där grabbarna, Måsen och de här, satt och larmade ju. Och sen ringde de Aftonbladet, så det, vi åker nu. Tipspengar. Ja, jag vet. Det är så att det